شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كميت أنيحكم أنا حاوكم سلاح الدين مسحوكم سيمينا نسينا زلنا Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. Det är broder Saladin med broder Sam. زبلت أقال دبلت أما عالت زبل نقو كاب نايسي أرجي ستوديو دفني. Och det här är programmet, den bästa ordet för den bästa dagen som sänds från CRG Studio. Halleluja. سلازلوم دما كم زبلت قال كنكافلينا أم مخبار ولد زولو مخسب. Och dagens ord som vi kommer kolla på det är fördelen i att hedra sina föräldrar. أحوات بزح نكرات أب زوريانا أملاخ أب نحنا نخسبولهم مخسبات أقوميتي. Mina syskon, vi behöver förstå att Gud har satt många saker som kan vara till vår fördel i de personer runt omkring oss. نعبنت قال أملاخ ندحر كان السلاسل كانت أن عن جميرنا نبسوز خالم مخسبة في وطنا له. Exempelvis om vi börjar meditera och äta Guds ord så finns det fördel som kommer öka våra liv. Fasting كنوسد كلنا نبسوز خالم مخسبة له. När vi tar fasta till exempel, det har sin egen fördel som gör att vi kan växa. كنصلي كلنا مخسبة له. När vi ber så finns det fördel i det. بيتي كريستيان ممصا نبسوز خالنا ناتو مخسبة له. När vi kommer till församling så har det sitt eget fördel. أم مخبر ولد دما إجزابير أملاخ نتأمنا زو أمطو عبيت مخسبات له. Och i att hedra sina föräldrar så finns det en fördel som Gud har satt för att vi ska kunna få ta del av i våra liv. سلازي نزي مخسب زخن تقامولو ندحر كوينا ولدنا سلازخونو طرحت مخسبين تقامولو نينا. Och om vi ska kunna få ta den här fördelen, vi tar inte bara den här fördelen bara för att de är våra föräldrar. إز برخت إز أبيوتنا نتقامولو نعقم بمخبارنا تبرخت نوصلو. Så sättet att kunna få ta del av den här fördelen, det är när vi hedrar dem. أنت دقا نزي نجارزي بمخبار كنت تقامولو ندحر ديكي إلنا ناتو كينسو كينس خالو. Men om vi inte kan hedra och ta del av den här fördelen så finns det en konsekvens som är motsatsen. مالت اندحر ولد غدي تخبر كونكا نبسو زخاله شجرالو. Så om man inte hedrar sina föräldrar så har det sin egen konsekvens. دلاك هتكون تخيليها أبوسول تكون تخيليها نبغ تكون تخيليها whatever دلاك هتكون تخيليها ولد جنزق بقى كبرت كتبوا مالك. Du kan vara vad än du vill kalla, det kan vara apostel, du kan vara profet, vad än du vill. Men att hedra föräldrarna, det är en viktig sak som man måste göra. بوزح نجار سكسيد كتكبر تخيليها نجار جن أنت ده أن ولد تخدي تخبر كونكا بوزح شجرا في وقت كاتر تخيليها. Du kan vara framgång på många områden, du kan vara en person som har lyckats. Men om du inte hedrar dina föräldrar så finns det en konsekvens som du kommer råka illa ut. سلازي ولدنا نناتنا بنفيت يوم أبتعنا دلو. Så att våra föräldrar är nära oss, det finns en fördel med det. مصحف قدوس إفيسون معرف شدش. I Efesierbrevet kapitel 6 كاب حدا خمزي från vers 1. أتم ولد إذا كنا إيمان ولدهم بقويتا تعززوهم أبوخان أديخان أخبر تصبق هنالك أمدرون أدميخا كنوح إذا تسفازر لو قدامي تأزاسيو. Det står från vers 1. Efesierbrevet 6 och 1. Ni barn, lyd era föräldrar i Herren för att det är rätt och riktigt. Hedra din far och din mor. Detta är det första budet som har med sig ett löfte så att det går dig väl och du får leva länge på jorden. ريهم كسابنا أدمينا خنوح زغل باور حيلي برغت أولدنا تقوميتو له. Så det är till och med till den kraften att vi kan ens leva länge och det går väl för oss. Den kraften finns i våra föräldrar. صبق متان كون الكايل مصحف قدوس. Det står för att det ska gå dig väl. مالت أب كل تجورو نجار سب بلوسن صبق النجار متان كختلكم. För att det ska gå dig väl och du ska lyckas på allt det du förtar dig i. إز بلسينج زي كم مخبار نولد ديد متسد. Och den här välsignelsen kommer utifrån att man hedrar sina föräldrar. جل نجارات كم تزجبات صبق كيرنا زي نجبرهم زلنا نولدنا سلزي نخبرهم. Så varför vissa saker vi inte lyckas göra de bra saker, det är för att vi inte hedrar våra föräldrar. ولدنا زخون يخون. Oavsett vad än som händer med våra föräldrar. نعنا جن ولدنا بمخانم طرح نخان خبرهم تعزيز نينا. Bara att de är våra föräldrar, vi är kallade till att hedra dem. باش مصحف قدوس اتن ولادي إزي خبرس كافتهم زي أمنو زجدد يدولو. Med andra ord, Guds ord säger även de som inte hedrar sina föräldrar, det står de är värre än de som inte ens tror. سلازي ولدنا لعل زخون نخبرهم. Så låt oss hedra våra föräldrar mer än allt. بزدخالنا متن وريتانا يولدنا نملسو. Låt oss med det mått vi kan att ta tillbaka det dåligt vi har sått in i våra föräldrar. أبيوتنا إنفستس جبرولنا نخحسو. Låt oss ge tillbaka för det allt de har investerat i våra liv. نحقسهم.
låt oss göra dem lyckliga. ያዕቆብ እንደሕሪኹሞ ካብ ኣቦኡ በረኸት ንኽወስድ መጀመርታ ኣቦኡ ድፈትዎ መግቢ ይቐሪብሉ ነብኡ Ser ni för att Jakob skulle få ta del av välsignelse från sin far, han förberedde den bästa måltiden som hans far älskade. ኣዲኡ ኣቦኡ ክምርቆ ስለ ዝደለየት ንዓ ዝፈትዎ መግቢ ሰሪሐ ክበኪዕ ሒዝካሉ ኺደ ኢላቶ Eftersom hans mamma älskade honom så förberedde hon det bästa maten som hans pappa älskade för att han skulle få välsignelse. ኢሳቅ ዝፈትዎ መግቢ ምስ በልዐ ነፍሱ ተሓጒሱ Isak när han åt den bästa maten som han kände till, han blev glad. ሽዑኡ ንያዕቆብን ንዘርኡን ዝኸውን ብለሲንግ ሪሊዝ ገይሩሉ Då förlöste han ut välsignelse som räckte för Jakob och hans barnbarn. ስለዚ ካብ ወለድና ውሽጦም ተሓጒሱ ሪሊዝ ዝገብርዎ በረኸት ኣብ ህይወትና ሰረይ Då det är välsignelse när våra föräldrar är lycksamhet, i glädje när de välsignar oss, och det finns resultat av det. ስለዚ ሓቀኛ ምርቃ ካብ ወለድና ተሓጒሶም ዘውፅዎ እዩ Så det är välsignelse och den bästa blessing vi kan få våra föräldrar, det är när de gör det av glatt hjärta. ማለት ደቆም ስለ ዝኾንና እንዳጓሃናዮም ይካናወኑልኩም ይሳኽዑልኩም ኢሎም እንተመረቑና ኣብ ህይወትና ይሰርሕን እዩ Så även när vi plågar dem och vi gör det svårt liv för dem, och samtidigt eftersom de är våra föräldrar, när de ser välsigna dig och hoppas det går dig väl, det där funkar inte. ነገር ግን ንዕኦም ዘሐጉስ ነገር ጌርና ንነብሶም ተንኪፍና ሪሊዝ ከም ዝገብሩ እንድሕር ጌርናዮም ግን Men när vi får ta hand om dem och när vi gör dem lyckliga och när vi stödjer dem i allt det de gör, och i den situationen när de välsignar oss, när de löser ut det välsignelse, ህይወትና ክልምልም እዩ då börjar vårt liv vara fruktsamt. ብዙሕ ጽቡቕ ነገር ክኽተለና እዩ Då börjar vi få se att allt går väl med oss. ስለዚ ካብሎም ጀምርዎ Så börjar det här från idag. ቅድሚ ንዕሩኽትኹምን ንመሓዙትኩምን ምሕጓስ Innan att ni ens gör era vänner eller nära och kära glada. ንወለድኹም ምሕጓስ ይሕሸኩም Det är bättre för er att göra era föräldrar glada och lyckliga. ኣዕሩኽትኹም ናይ ትማሊ እዮም Era vänner är från gårdagen, ወለድኹም ግን ናይ ነዊሕ እዮም men era föräldrar är från långvägen. ቅድሚ ንስኹም ንንስኹም ምፍላጥኩም ወለድኹም እዮም ንዓኹም ፈሊጦምኹም Innan ens ni kände er själva, de kände er. ቅድሚ ማንም ሰብ ኣብ ህይወትና ኢንቨስት ምግባር ትጀመሩ ወለድና እዮም Innan ens någon började investera i våra liv, de första var våra föräldrar. يحزنني ገለገለ ሰባት ንዕሩኽቶም ድላዮም እንዳገበሩ ንወለዶም ግን ክንዲዚኣ ክገብሩ ደይክእሉ Det gör mig ledsen när man ser många som kan göra otroliga många saker för sina vänner, men inte ens gör ett dugg för sina föräldrar. ማለት ንወለድኩም ከተሐጉሱ ብዙሕ እንዳጻርኩም ንዕሩኽትኩም ከተሐጉሱ ብዙሕ እንዳጻርኩም ንወለድኩም ግን ክንዲዚኣ ከተሐጉሱ ደይትስዕሩ እንድሕርኩምኩም ኣያሽኢኹም Så om ni kämpar att göra era vänner lyckliga och få dem bli glada, men inte ens investera ett dugg i era föräldrar, det är dårskap. እግዚአብሔር ኣምላኽ ንወለድና ወለድና ንኽኾኑ ኣሚኑ ንዓና ንዕኦም ዝሃበና ንሶም እዩ Och att Gud, att han beslutade att våra föräldrar skulle vara våra föräldrar, och han litade att våra liv skulle hamna i deras händer, det är Gud. ስለዚ በቃ እግዚአብሔር ኣምላኽ ስልጣን ኣብኦም ኣቐሚጡ እዩ Så Herren Gud har lagt auktoritet i deras liv. ኣምላኽ ካብ ኣመነሎም ወለድና ክኾኑ ንሕና ከዓ ንእመነሎም Så om Gud ens litar på att de skulle vara föräldrar, låt oss lita och hedra dem. እሲ እግዚኣብሔር ሲ ደቂ ካልእ ክትኮኑስ ኣይኣመነኩምን ደቂ ወለድኹም ክትኮኑ ግን ንዕኦም ኣሚኑ ሂቦም Gud litar inte ens att ni skulle vara barn till andra. Han litar på att ni skulle vara barn till de här. ንምንታይ ይመስለኩም ካብ ኩሎም መሪፁ ንዕኦም ሂቡና Så kan ni förstå varför han valde dem och inte andra. እሲ ስለዚ ከነኽብሮም ክንእዘዞም ይግበአና እዩ Så det är därför vi behöver hedra och älska dem. ኣብዚ ነገር እዚ ከይትስሕቱ ተጠንቀቑ Och tappa inte i den här punkten, det är viktigt. እንተ ደኣ ኣብዚ ነገር እዚ ስሒትኩም ክንደይ ፅቡቕ ነገር ኣብ ህይወትኩም ክትርእይዎ ድግበአኩም ከይትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም Men om ni missar målet i den här punkten så kan ni gå förlust i mycket saker som kan gå er väl. ስለዚ ንወለድኻ ዘይምኽባር ማለት ኣንጻር ጠቕምኻን በረኸትካን ምኻድ ማለት እዩ Så att inte hedra sina föräldrar, det är att bokstavligen göra saker att det inte går dig väl. ነዚ ቃል እዚ ትሰምዑ ዘለኹም እንተ ደኣ ኣብ ልዕሊ ወለድኩም ጌጋ ጌርኩም የቕረይ ተሓተትዎም ጊፍትታት ገዚኹም ስደድሎም ገንዘብ ስደድሎም ሓግዝዎም ኣሕግዝዎም ቅድሚ ዕሩኽትኹም ንዕኦም ደውሉሎም Så för er som lyssnar idag och ni vet att ni har gjort det fel och ni behandlar era föräldrar fel från den här stunden, så ändra det idag. Be om förlåtelse, skicka gåvor till dem. Om det är pengar, stöd dem, hjälp dem på det sättet som ni behöver göra. እዚ ነገር እዚ ምስ ገበርኩም ምስክርነት ስደዱልና ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Och när ni har gjort det här, skicka till oss vittnesbörd hur det har förändrat er, och Guds frid vare med er. Ni är värdefulla och segrare.